反应迥异。明白。就在那。挑战。我发了未行。Don't you worry, girlie. You'll be safe in here. Oh, hold on, babe. I thought you were one of them. I'm not a zombie. Så var det i sin armor. Ja, ja. Fan vad svettigt det måste vara, så. What the? Ja, det kom svettigt. What the? Maybe I need to change. Whoa! Shit! Vad har han på mig? Jag vet inte vad han ska göra. Jag är så dag nu, kolla! Okej, jag fattar ingenting. Så det är Submerge, alltså åka under. Okej, okay, dränk som inte har sand nu då. Egentligen borde det, alltså, allting fylls med sand egentligen. Fan vad han på med. Wow. Har du inte kommit länge så? Va? Va? Boss? Han kastar bossen på det. Back attack också! Steel. Gladius knife. Han sket på sig. Positively spooked. De måste nog titta på. Typiskt en vanlig anime fight. Ja. Bossarna måste så. Så står de och snackar om strategier.
framför honom. Jättehög så han hör också. Ja. Och sen bara, nani! Och så har hon förklarat allting. Ja, backstory. Ja, allting. Hatar det, allting samma sak. Vet du, nästa jävla utavsnitt heter. Det var ett filmavsnitt i nästan 30-35 år sedan. Vet du, ja, nästan alla. Och så nu vet du, vet du nästa avsnitt heter? Jag lär ut och joins the war. Det är nästa riktiga avsnitt. Mm. Det är Ninja War 4 nu. Jag har tappat scenen här, vad som du vet. Ända sedan Conan jag förstår det så har jag tappat det helt. Men det var ganska kul. Det var den säger, Kind, när han förstår det. Kindaten, se. Förstår hans bild, allting. Jag älskar det. Smoothie. Allt är bara för dagar magi. Det gillar jag. Vad fan är en auto crossbow? Vad händer där? Ja, det tror jag gjorde fel. Du gjorde färg på själv nu. Nej. Nej. Fan vad kassa de är. Vad har de gjort? Metal kick. Alltså fan vad det drar här inne. Vi har ju fönstret öppet ju. Fan vad kallt det är. Det är skönt. Nej. Det är iskallt. Vad var det så där för? Men tänk inte på att jag spelar på en sån TV. Nej. I'm scared. Hon minns ingenting. Hon är drög. Vad håller hon på med? Berget och den bossen man ska göra kung för det då. Lite senare. Mm. Jag äter inte, jag går in och äter på det. Jag äter. Rolig del. Vi tar maxipausen. Va? Nej! Jo. Det är bara bra, det är bara början där. Det är precis när vi börjar slagspelet. Nu är klart hela introt. Så vi ska inte spela? Jo, men jag ska stanna och spela. Ska jag stänga av kameran? Nej, det behöver inte jag ju. Nähä. Vi kan ju bara klippa det sen ju. Men det är onödigt. Är det så det där tänkt så händer något? Det är det du alltid säger. Jo, det är just det. Händer någonting så har vi bevis på det. Vad skulle hända i PS3? Ingenting händer på PS3. Nej, det är bra. Jag måste säga, jag funderar på att köpa detta också. Alltså. Jag måste stänga upp kameran för att det är onödigt. Ta ner kameran och se vilken kvalitet det blir. Okej.
Kan jag inte se på den här?